Ja, hej hej och välkommen till ett helt nytt avsnitt av Golf with your friends här på Figwip. Hej på dig, Whippet. Äppa dig, jag fick en grej där, såg du det? Ja, det här är någon typ av party mode, snap freeze. Ja, men space. Hur använder man på... Ja. Då kan jag stanna min boll där. Så att det här, party mode heter det här, och vi får power-ups. Ja, det är första gången vi testar detta modet helt enkelt. Vill ni se mer utav detta så får ni jättegärna... Så här, nu tänker jag så här, är det värt att ta en partybox på den här? Nej. Jag vet inte vad jag har för partybox. Det står nere till höger vid freecam om du har en power-up. Power-up randomizer då, men vad betyder ens det? Ja, du får la... Nej, åh, ditt as! Ditt jävla as! Collision på, ja. Det kan vara bra att säga det. Då missade jag ett boll där bara för att du åkte in i mig. Det kan bli konflikter här, gott folk. Randomizer, vad betyder ens det? Jag måste testa. Wow! Det var en topp tydligen. När har du satt på hopp? Ja, det har du ja, gjort. Ja, det har jag tydligen gjort. Jag tog det bara default. Okej. Okay. Jaha, det var default. Ja. Jaha, part. Så det var från början. Ja, så att jag har inte ändrat några inställningar utan jag valde bara party. Okej. Okay. Ja. Ja ja. Undrar om man får spara sin rand eller sin sån partygrej tills nästa hål. Ja, det stod att jag hade, men jag visste inte vad den gjorde. Ja, det är oklart. Sen verkar det här inte vara den ultimata banan för det här kanske, men nej, för det är väldigt mycket rätt fram. Så nu väntar vi en vippit här så kan du trycka in med. Gud vad den studsar konstigt. In i hålet! Ja, men jag har ju någon sorts liten fläta på huvudet eller något. Fläta! Eller ett ägg eller vad ja, det är. Du har ett ägg. Ja. Det är jag som har fläta. Du har en fläta. En rosett. Nu! Nu jävlar. Ha! Den tog jag. Ja, men det... Och fick hål igen. Nej, vet du vad? Kolla! Jag fick en dubbeljump. Dubbeljump. Honey trap. Oh! Vad gör du? Hoppet är ju på. Ja, jag är kladda. Du är kladda. Och kolla, det är honung på banan! Figgen sitter fast i honung. Ja. Men då finns det grejer som man kan sabba för varandra, tror jag. Oh ja. Jag tror honeytrappen blir som... På. Ja. Och kolla det här då, kolla det här. Nej, nu... Ah! Nej, skallben! Gud vad du stöttar och hoppar. Men varför... Jag använder min double jump där ju. Du har en kyckling i ditt ägg ju. Ja, det är det som... ja, det är det som... Ja, jag visste väl att jag hade en fläta! Ja, det är fortfarande rosett. Det är rosett på kycklingen. Ja. Ja. En söt liten nisse. Oj, kolla här nu då. Åh, hej. Nu tog du min power-up där. Ja, det vet du. Var det värt det? Ja. Och freeze! Ah! Ja, det fick jag med faktiskt. Den var cool. Den känner jag att man kan spara på kanske. Eventuellt. Det var det sämsta slaget i mannaminne. Ja, det är lite sämst faktiskt. God damn it. Ja, det är sämst faktiskt. Ja, det du leder med 4, men jag behövde värma upp lite. Ja, ah, men det här var ju lite en rolig twist. Kolla nu. Double jump. Woo! Nej! Det funkade inte på... Ass. Borde jag knä så här då? Åh, det kunde jag. Men jag gjorde fel. Kula! Det funkade inte. Kula. Rökelsebarn. Åh, vad roligt! Vad smart! Ser du vad de har gjort? Nej. Skitblöja! Vad har de gjort? De har lagt in så att du ser vad ditt senaste slag var. Ah, det är smart. Det gör det lite enklare. Det var det dummaste jag varit med om i hela mitt liv. Fucking 7 slag på den här banan. Ja, men det var ju för att det första inte funkade. Det är ju rent av jättedåligt, säger jag. Och så här. Det är skitdåligt. 6 slag var det i och för sig. Yeah. Men för att jag använde den freezen där. Yeah. Och den, och nu åker jag rätt ner i hörnet. Förbannat också. Då åkte jag igenom bron. Ah. Så jag stannade på bron. Jag ville ju freeza på bron. Vill du fejsa på bron? Jag ville frysa på bron och då gjorde jag det. Men problemet var att den kunde inte ligga på bron så den åkte rätt igenom den. Ah. Ah.
Trattkantarell, vad vill du med mitt hem? Vad är randomizer? Jag vet inte, nu ska vi se. Nu trycker jag randomizer. Med ditt as. Jag blev en fyrkant. Det är inte jag. Jag är en boll. Nej! Jag blev ett ägg, tror jag. Ja, jag gav dig en randomizer där, din lille fuling. Ja, jag fick fan, så satte du den då. Ja. Nej! Va? Jag hoppade över hålet! Don't hoppa över det hålet. Satt jag där på 4 bara för det. Kan det vara så att jag ska gå vinna nu då? Nej. Det skiljer ju bara ett slag. Det blir ju mer saker att göra, absolut. När man har de här... Nulletus! Nulletus, nulletus. Vad gör du med min kotte? Men ditt skeva apa. Ditt skeva apa. Hopp, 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 hopp. Jag puttade på dig där. Ja. Det gjorde jag rätt, alltså. Jag har inte körkort, jag får inte använda driver. Nej, det får du faktiskt inte. Oj, jättetråkigt hemt. Jag vet inte, där har du dratt förut. Nej. Här får man hoppa. Ja. Aha. Kan man bara göra så här då, eller? Rökelsebarnet! Sluta, var så arg, Chris. Tittarna gillar inte när du är arg. Lämna en kommentar om ni inte gillar när du är arg. Käften. Boop! Birdie. Aha, jag kunde inte hoppa. Så, vad du kan. Mm, du spelar ju, du kör ju som den gamla goda tiden när man tar alla genvägar och skit. Meanwhile försöker jag hitta de nya sakerna med party mode. Jag vill vinna. Du, det är det ja, exakt, du bara, nu har jag min chans att vinna. Ja. okej. Är det så vi spelar så? Okej. Double jump. Sen verkar inte jättemycket variation. Nej, det är typ double jump och randomizer och frys. Och honey har vi hittat också. Honey har vi hittat också. Honey. Nu leder jag. Borde ju kanske eventuellt finnas fler saker, kan man tycka. Och hej! Hopp! Nej, vad gör jag? Ja, jag trodde faktiskt att det var det med, men det var det inte. Det var jättedåligt. Vilken... Fläskmås! Jag kommer inte ihåg vilken... Hey. Rökelseskit! Oj. Du är så arg! Men vilken var det man skulle trycka på då? Jag för mig att det var den där som var... Jag har full kareta på den, har jag för mig det var. Ja, det har jag också för mig men att det var. Men är det en annan typ av gravitation? Jag vet inte. Den känns mycket hoppigare, bollen. Vad i helvete! Jag kan säga att dubbelhopp är dubbelhopp en gång. Det är inte så här boink boink, utan det är en extra stor hopp. Ah. Skitdåligt. Eller ja, nu vet man ju det så. Nej! Och hoppet och power-upen är på samma. Ja, jag vet! Så, jag frös mig när jag skulle hoppa. Jag vet, jag gjorde det också det förut. Sjukt störande. Usch. 8 strokes. Pishlo. Ja! Vad fick du mer? Kula. Nu ligger vi lika igen, Vippi. Ja, om du ska säga kula som ett ord för andra saker så kan du inte sluta när du säger Q. Fattar du väl? Nej! Oh. Vad hände? Jag blev en puck. Vad puckat. Åh, vad dum jag är. Oj. Jag är så jävla dum. Fick du också en handel, eller? Ja, jag la den på mig själv. Ja, det är ju jättedumt. Stanna nu då! Men jag skulle vilja mer djävulskap, liksom. Typ, ja, faktiskt. Men, ungefär som skalet i Mario. Trycka ut en sån, liksom. Ja, exakt. Det hade varit roligt. Roligt och grisk. Oh, den här banan. Hej. Whip it, din lilla igelkottsbarn. Oj. Barn. Kom igen då. Ja, nej, lille gullegrisen då. Oj. Ja, jag tror vi fick samma där då. Par. 2 hål till. 51 lika. Det här var länge sedan det var så här tajt.
Aj, hur gjorde man den här då? Ingen aning. Så det gjorde man inte. Nej, okej. Okay. Good to know. Nej, fy fan! Fy fläskans! Åh, jävlar! Och så satte du inte den. Åh, fy fläskans! Du har sabbat ditt liv! Det lät lite drastiskt att säga att du har sabbat ditt liv kanske, men... Nej, men det här är mitt liv just nu. Ja, just det. Just nu är det här mitt liv. 3, 2, 1. Jag åkte ut. Det gjorde jag. Kom igen, stocken du. Kom igen, börja om då. Fy fan, vad segt det är! Respawna snabbare! Så, då ska vi se. 3 slag fick jag. Boom! Ja, jag kommer ju få mer än 3 slag. Jag är redan på mitt andra slag här, tyvärr. Om du inte sätter den lite magiskt nu. Hur fan fick du ut? Gud, vad det laggar! Akta sig inte för stocken, Whippy. Oh! Jag tror jag vinner dock ändå. Are you sure? Yes, I'm sure. Nej! Nej! Jo! Kära tittare, vad tyckte ni om det här med Porter Mode? Vill ni se mer av det? Glöm inte att tumma upp det här klippet. Och så jag kan klå den där gamla Chris Whippy. Vet du hur gammal han är? Nu vill jag se en tumnagel när vi båda två, du och jag, har partyhattar på så du håller en honungsburk. Det ska jag ordna. Jag lovar. God fuck! Glöm inte tumma upp nu så ses vi nästa gång. Ha det bra! Hej då!